Byggnader står för 40% av vårt klimatavtryck i Sverige. Och då handlar det inte bara om att vi ska bygga nya effektiva byggnader, utan hur vi tar hand om det befintliga byggnadsbeståndet. Hur bevarar vi byggnader med kulturvärde på ett klimatvänligt sätt? Vid Campus Gotland finns en forskargrupp som specialiserar sig på detta. Och det vi jobbar med, det är byggnader där vi behöver ta hänsyn till kulturvärden. Ja, den här byggnaden som står bakom oss här, den visar snarare på vad vi inte kan göra. Här har vi ett byggnadsminne. Fasaden är delvis ringmuren här i Visby. Jag tror att de flesta bedömare skulle anse det som uteslutet att vi skulle tilläggsisolera. De flesta tycker nog att man inte ska byta fönster. Solpaneler på taket är tekniskt möjligt, men liksom någonting som är väldigt kontroversiellt. Det vi kan göra, det är små åtgärder som att täta huset, dra ner på värmen. Men framförallt då att man tittar på tillförselsidan. Och här har vi tillgång till fjärrvärme som är i stort sett helt och hållet förnybar. I Visby finns gott om exempel på äldre byggnader med kulturvärde. I det föregående huset som ett byggnadsminne är det ju väldigt begränsat vad gäller åtgärder som vi kan vidta för att dra ner på energianvändningen. Men här har vi ett exempel på en gammal bevarande värd byggnad i en känslig miljö där vi i modern tid har gjort åtgärder. Gustav, vad kan du berätta om det? Det handlar ju om att hitta åtgärder som är anpassade efter de förutsättningar som finns för varje hus. Och i det här fallet så har man valt att isolera ytterväggen med hampakalk. Och det är ett kalkbruk där man har blandat i hampafiber som då isolerar bättre än vanlig ballast. Så den här väggen, den isolerar bättre än den ursprungliga, men den gör det utan att egentligen påverka utseendet. Det är inte bara gamla byggnader som behöver energieffektiviseras. De allra äldsta och mest värdefulla byggnaderna har en särskild problematik. Men de står för en liten andel av energianvändningen i Sverige. Här bakom oss har vi kvarteret Björken, byggt på 1970-talet strax utanför ringmuren i Visby. De allra flesta skulle nog säga att det här är en byggnad som inte har några större kulturvärden. Men det är så att plan- och bygglagen säger att alla byggnader utan undantag ska hanteras varsamt. Så när vi nu ska uppfylla de ambitiösa klimat- och energimålen vi har, så är det 1900-talets bebyggelse som är den stora utmaningen. Hur ska vi förhålla oss till varsamhetsbegreppet med den här typen av byggnad? Kan vi tilläggsisolera fasaden? Kan vi byta ett fönster? Kan vi glasa in balkongerna? Det är den stora utmaningen som vi står inför. Tekniska lösningar är en nödvändig men inte tillräcklig förutsättning. Så vår forskning är framförallt inriktad på planeringsprocesser och beslutsfattande. Vi har jobbat mycket med standarder och styrmedel inom det här området för att de aktörer som är inblandade ska kunna komma fram till rätt beslut för den individuella byggnaden.